Mina damer och herrar, jag är i Uppsala. Det är nämligen så här att imorgon lanserar Unihoc en helt ny klubba, en riktig specialare limited edition. En kille som har en sån i sin bag, han står där, Zacharias Ulriksson. Du har ju börjat spela Unihoc. Ja. Du spelar carbskin. Exakt. Vi säger inte vad det är du har i ditt klubbfodral. Utan jag tänker så här. Hur var det nu? Sist du och jag träffades, då körde vi den här challengen när du skjuter mig från halva plan. Ja. Hur var det gick då? Jag kommer inte ihåg. Ja, jag tror du räddade alla tre faktiskt. Det var så. Ja. Okej, men om vi gör så här då att du får skjuta lite längre fram idag. Kan vi se om du vinner nu när du har bytt från Salming till Unihoc? Ja, jag kanske behöver det handikappet. Ja. Det låter bra. Jag kan säga så här, vi har ju tävlat i annat, jag och Zacharias, så det är inte så att jag vinner varje gång. Så att jag bara retas lite just nu. Men tre skott, lite innanför halva plan. Då kör vi. Du, jag ska ärligt säga att det är inte ofta som folk gör den här på mig två gånger. Nej. Lycka till. Ah, bra skott! Jag trodde jag hade den. Du var på den, va? Jag var på den, ja. Ja. Det var bra med skruv på den. Det såg kanske lite töntigt ut, men han skjuter med väldigt mycket skruv, så det var typ omöjligt att ta den. Åh! Ärligt talat, nu är det match på riktigt. Det är första gången som jag slänger mig i den här övningen. Okej, okay. 1-1. Helt avgörande. Slagskott eller dragskott? Slagskott. Slagskott nu? Yes! Vilken fight vi har här. Ja, stort grattis. Ja, men tack så jättemycket. Bra kämpat ändå, tycker jag. Du... jag är chanslös i det här. Ja. Äsch. Hur som helst, vi ses ju imorgon klockan 7 på YouTube. Stämmer bra. Hoppas ni hänger med. 19.00. Tack för att ni har tittat.